Hej hörni och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi köra i den här premiären ska vi köra tre olika spel. Man blir helt, liksom så arg av. Och vi börjar här med en hobby som är att varje gång jag dör blir jag disconnectad. Ding, ding, ding. Det ska väl bli kul. Ja, det ska inte. Det ska inte bli kul. För jag vill inte bli diskonnekt. Det är det. Är du seriös? Jag blev diskonnektad på direkten. Prenumerera för att jag inte ska bli diskonnektad. Om jag blir diskonnektad... Vad är det där? En sån där grej. Det där kan jag bara kolla under. Inte två tinder. Tinder. Den gröna lilla filuren. Det är den gröna filuren. Och det är då man vill vara led. Det är den gröna filuren. Det är den gröna filuren. Och det är den gröna filuren. För ja, den gröna filuren. Jag tänker vi får bara dö tre gånger till nu i det här lilla gamet. Så då vill jag bara få... Nej! Alltså man kommer så långt och sen bara blir man disconnectad. Alltså det här är ju tass. Alltså, va? Gå, ready, gå, sätt, Vad är det sån där? Hur mycket kostar den? 150 för en fusion coil. Och då står det till och med OP. Idag kör vi Minecraft, fast... Vänta, vad heter de här då? Idag kör vi Roblox, fast fusion coils är OP. Nej, men det gör vi inte. Och vad är det här då? Och idag skriver jag det är Roblox, men Gravitations Pole är inte OP, för det står faktiskt inte OP på det där. Nu fortsätter vi köra. Boom. Down. Då får jag bara bli disconnectad. En gång till tror jag att det är. Ja, en gång till. Nu, och så här, det kommer jag köra. Eller vi kör fem eller fyra spel. Då kör vi ett nytt spel. Och det här spelet tror jag dog att många av er borde hålla med om att man liksom man blir inte glad. Och det här det blir en Tower of Hell. Spelet som man kan bli i hur och så ta sönder sin mobil och grejer av. Min stora syster är jättebra på det här. Hon är i level 100 eller något sånt. Jag har aldrig hela mitt liv kommit upp till den där toppen. Alltså jag lovar verkligen aldrig. Ja, nu gjorde någon extra tid. Det tycker jag var snällt. Fast jag kanske inte ni tycker. Jag måste, nej, va? What? What the mac? What the mac and cheese? Oh. Hallå, jag vill hoppa på den där nu, ja. Ja, nu hoppar jag upp på den där nu då. Nej. Men, hur går det? Det går skitdåligt. Jag tror aldrig att jag... Då går det ner på... Pro Towers. Varför gjorde jag det? Om det här är för pro, liksom. Vad är jag? Jo, jag är en noob. Så liksom... Är du seriös? Hände precis det. Jag hoppar över hinder. Jag bara... Och om det är... Nej, jag måste göra det där igen. Det var jag hade en liten nice grej att göra. Det var nämligen att jag gör så. Nej! Jag gjorde fel! Åh gud, varför bässar alla? Nej, men vi låter folk bässa nu. Kolla.
prenumerera och slå på ringklockan. Om ni har inte sett mitt huvud. Men det hade varit roligt om mitt huvud typ lagg på marken. Och bara prenumerera på ringklockan. Men ja, mitt huvud. Det här är ju mitt huvud. Och det vill bara säga det. Att om ni inte redan gjort det. Glöm inte att prenumerera. Slå på ringklockan. Så nästan alla video på min. Nej, på min kanal. Eller vad säger du, flamingo och din lilla dävande gubben? Nej, ni ser ingenting. För ni kan inte prata. Boom. Abbe, hjälp. Ha! Ha! Ja. Mitt mål med den här videon får bli... Mitt mål med det här spelet är att, få, är att komma upp till det nästa hinder. Jag har kanske kommit... Det är mål... Max, ja. Mm. Max har kommit upp på hinder i Tower of Hell. Det är väl typ tre. Tre hinder! Så. Jag blev jätte... Jag bara, ja! Jag kommer inte upp till tre hinder. Tre hinder. Men alltså, jag fattar inte vad folk skriver. Oh, vad är det där var det på första? Kan man ta tjena Ahmadu. Förlåt för det där. Jag bara behövde. Jag har druckit läsk och ätit pommes frites och grejer. Jag behövde rap i bapa. Men va? Borde inte jag dö där? Jag står ju i den. Oj, oj, oj. Glad för att jag inte gjorde det. Så det finns inget att vara ledsen över. Bä! Jag är detta hinder! Nej, det är cirkel. Nej. Jag lovar det. Nej, jag vet inte. Och skriv i kommentarerna. Och vad ni tycker att jag ska... Eller skriv i chatten. Vad ni tycker att jag ska spela för spel. Och jag vill även att ni ska skriva vad, i kommentarerna. För, jag vill, för det är typ ingen som skriver i kommentarerna. Och nu vill jag gärna det. Och nu gick jag in i en annan bana. Och nu gick jag in till Noob Tower. Noob! Mm. Ha! Då. Ha! Om jag inte kan hoppa upp hit. Alltså då. Alltså nej. Nej. Åh oh, ja. Yes, så dålig var jag inte. Så dålig var jag inte. Ha! Det är då jag vill vara led. Hur lång är videon? Okej, den är 7 minuter och någonting. Nu är det nog 8 minuter. Jag hade rätt. Den var direkt ner till 8 minuter och gick in. Så var det 8:00. Nej. Varför kan jag inte? Jag dog! Nu kör vi nästa spel. Jag tänker vi kan köra typ 4. Nu. Och nu. Det här är säkert bara jag. Alltså jag är säker på att det här bara är jag. Fast jag brukar bli... väldigt arg. Okej, alltså jag vet inte vad vi ska göra. Kanske... något spel man blir arg på. Nej, det fick väl vara... Det är många spel. Okej, 2. Men videon blev ändå väldigt lång så... Och jag måste sova och grejer. Så det var det för den här videon. Hoppas att det var bra. Så, vänta. Vänta, nej. Så, tänker jag. Att vi ses i nästa video. Så det var det för den här videon. Hoppas att du tyckte att den var bra. Så ses vi i nästa. Hej då! Och just det, jag vill bara säga det. Jag har bytt namn till Lilla Lo is cool. Förut hette jag Lo is cool, nu heter jag Lilla Lo is cool. Så när ni vill se min, när ni vill titta på mig, behöver ni skriva Lilla Lo. Istället för Lo. Ajo, hej då! Vi ses i nästa.
video just då av oss. Eller vi kommer inte ses imorgon. För då kommer inte jag kunna spela in någon video. Jag kommer inte kunna spela in någon videos på torsdag. På söndag. På lördag och på fredag. Det kommer inte komma videos på 4 hela dagar. Men det kommer inte komma videos. Fast hej då. Det var det. Hej då. Vi ses i nästa video.